Hej och välkomna till en ny video på min kanal, och idag så ska jag berätta en grej som hänt. Jag har fått 20 prenumeranter. Och en ganska god grej med det är att jag sa i min förra video att jag var jättenära 20 prenumeranter. Men jag fick det innan videon ens kom ut. Så tack så jättemycket till det. Så ses vi i nästa video. Ha det bra! Hej då!